Tjena grabbar! Tjena! Ja, är ni på dejt eller? Ja. Är ni på dejt? Måste vi störa? Fy fan vad nice! Ska störa mitt i när vi ska fixa Victor va? Ja. Ja. Skönt! Ja, fett skönt! Vad heter vad det? Du? Ja, jag filmar lite. Vad var jag skulle säga? Fan, kan ni tänka här? Selfie. En selfie. En finne, en kines och en arab liksom. Helt sjukt. I Malaysia. Ja, Langkawi. Jaha. Ja. Men är ni laddade då? Ja, fett laddade. Folk ska få tugga. Man ska få tugga. Spinning ja. Elbow. Ja. Skönt. Och du ligger rätt i vikt i nu så att det inte blir som EM. Din jävla sopa. Nej, men det är bra, det är kul, det ska bli kul. För ni, båda ni är faktiskt riktigt duktiga. Tack så mycket. Ja, tack. Men det är så. Uppskattas. Ja. Men ni har ganska mycket, alltså hela svenska folket räknar med er. Har ni det? Ja, jag gör det. Ni press på era axlar. Vi har alltid haft press, vi har alltid fightats. Ja, du såg ju från underläge, det förstår jag. Det är lugnt, man. Ja, det förstår jag. Men, det är inget som kickar på oss. Nej. Det är skönt. Men vad heter det? Vad är det roligaste ni har gjort på Langkawi då? Hittills? Jag har inte gjort så jättemycket, så jag har tagit vikt. Ja, det var roligt. Det var det roligaste du gjorde på Langkawi. Det roligaste jag har gjort. Det roligaste? Nej, man har inte hunnit göra så mycket alltså. Okay. Det har varit fixa vikten och sådär inför match bara. Okay. Annars så kommer man... Jag kommer att gå loss här, tror jag, efter VM. Skönt. Ja, men det är, du kanske bara haft skönt häng med sköna människor liksom. Ja, exakt. Bara softat. Ja. Med sådana som dig. Ja, brorsan! Tjo! Går om 2 dagar mot Kazakstan. Kazakstan? Ja. Skönt, det är Borat brorsa alltså. Va? Ja, vi ska köra den där Borat-dansen. Ska du ta sönder den eller? Köra. Jävla... Jonas, finns det så jävla aggressiv ut när du slår? Jo, det är så man gör. 120. Tycker du att det är kul att slåss? Ja, det är jävligt skoj. Ja. Du, är du laddad? Ja, som fan. Hur laddad är du då? Så här mycket. Okay. Som en stor fisk. Från en stor fest från Göteborg. Ja, en stor braxen. Så jävla törsk. Första matchen är imorgon. Österrike. Österreich. Det är väl där. Struts. Ja, just det. Österreich. Ostrich, det är jag som är studsen. Ja. Hur känns det här? Fanatiskt. Laddad? Fanatiskt. Har vi det som var? Ja, imorgon. Men jag har inte hört säkert, men jag har hört att det är imorgon. Ja. Right. Kul. Ja. Vill du? Form på magen. Okej, okay, kolla. Lyft. Vikten. Åh, det där magen var på. 71,7. Ja, men det är bra. Nej, 70,7 menar jag. Nej, 70,7? Så jag ska käka lite och dricka. Ja. Rätt skönt. Bra. Det har gått svinbra. Rutin. Ja, jag ligger precis där jag ska, så jag ligger strax under om jag inte käkar och dricker liksom. Jättebra. Det är skitskönt. Rutin, bra. Det får man med ålder, vet du. Ja, eller med skönheten. Mm. Nej, det är en ålder i ditt fall. Ja. Hej, Glömme! Hallå, eller? Hallå, eller? Är det bra? Ja, det är skitbra. När går du match då? När jag match? När går du match? Jag vet inte. Du får se om det blir på måndag eller på tisdag. Eller... Okej. Får se. Korea, Estonia. Jag är inte så fotokemik. Jo! Där, nu då. Ja, hur känns det då, Ludde? Vilket då?
Nej, jag vet inte. Nej, det känns bra. Ja, det känns gött. Det känns jävligt gött faktiskt. Bra! Underbart. Bra. Ja, det är jävligt gött. Har du varit med på VM förut? 2007 var jag med. Vad gjorde du då? Nej, jag var hang around. Ja, hang around. Ja. Schysst. Yes. Och nu har du blivit västbärare. Ja, nej. Jo, men du... Ja, ja precis. Ja, coach. Ja. Hej! Är du laddad? Ja, astaggad. Du kör mot en turkiska? Ja. Känns det då? Känns fint. Ja. Bra, är det bra eller? Ja. Är du laddad? Vad, vem ska du möta då? En fransiska som jag inte kommer ihåg vad hon heter. En köttbit? En fransiska. En fransiska. Attraque! Yeah. Je m'appelle Voulez-vous. Ja, något sånt. Ja. Typ. From Sweden. And in the blue corner, Jadidi Najame from France.